Idag så ska vi ta fram lite julpynt. Vi har lite julpynt, typ såhär stjärnor och sådana grejer i varje fönster. Men vi har ingen julgran, så idag ska vi hämta en julgran. Aj, vi ska hämta julgran! Nej, Andreas, jag vill inte mysa nu! Älskligen. Vi ska gå och hämta julgran. Nu ska vi hämta julgranen, Andreas. Nu får lätt i panik! Vad fin du är i frisyren. Tack, vad fin du är i ansiktet. Nu vill jag inte gosa mer, nu vill jag hämta julgran. Julen är här. Och lyssna, usch. Vad äcklig du är. Jag har köpt en trisslott. Och jag ska även göra lussekatter. Eller vi ska göra lussekatter. 500. 500, 500, 30, 30, 90, 90, 10, 10, 10, 150, 150. Nej, det sög. Så vi ska, jag tänkte att vi ska köra igång med lussekattsbaket. För det ska ju jäsa lite. Och sen så ska vi gå ner och hämta julgranen. Jag har en sån här golfbag. Nej, man drar sådär. Jag har en sån här. Bang! Från Hercules. Eller det är väl OBH Nordica. Så där ska vi ha degen. Jag ska bara skölja den här. Lite salt. Så brukar jag göra så här. Jag vet inte om alla gör så. Jag känner mig som mat-Tina just nu. For Christmas. La da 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 da. Oh Christmas. Yo, what's up, motherfucker? Nu så är degen på jäsning. Nu ska vi gå ner. Andy, kom. Kom då. Så kom då. Kom då, älsklingen. Vi ska gå nu. Okej, då går vi. Jag har på mina julbyxor. Snygga, va? God jul. God jul. Welcome to a chaos. Här har vi fågeltransportburar. Är det... Ah, det är julpynt. Det är till julgranen. Ja, den där kan inte jag ta emot. Nej, du behöver inte försöka heller. Jag håller ju en kamera. Duktig kille. Nej. Nej, Andreas. Vi ska inte kolla på skidutrustning nu. Lägg tillbaka den. Schyssta. Ja, de ser juliga ut. Jag skojar bara, de ser inte juliga ut. Vi ska inte ta upp dem i lägenheten. Så. Nu är det jul igen och nu är det jul igen. Julen våra är till påska. Är det inte en till påska? En till påska. Ja. Och det var inte sant och det var inte sant och där är männen kommer fastan. Vi har ganska fult julglaspynt faktiskt. Men jag tänkte att vi ska köpa nytt. Men vi ska inte göra förrän allting är slut. För, alltså slut, för julen är så här slut. För det är billigare efter julen. För vet ni vad? Jag har glömt säga det. För vi ska flytta! Ja! Så att vi är liksom här från början med allting. Mm. Så att vi ska fira vår sista jul här i vår lägenhet. Vi har köpt en lägenhet! Woho! Jävla sjukt! Så är ni taggade för flyttbloggar så tumma upp den här videon! Hallå? Hallå? Här, oj. Här har vi den. Den jäser. För fullt. Nu ska vi få upp julgranen. Jag har köpt två pippifåglisar. Nej, jag råkar ta sönder nästan. Och de ska vi sätta i granen nu. Titta! Han sitter på grenen! Han sitter på grenen!
han sitter också på grenen. Vad fint älsklingen. Och så har vi sanan där uppe. Kom igen. Första plåten. Here is Paulina. And hello. And now we have done our first plåt with Lucy katter. Den här gången så sov jag inte. Nej, precis. I min förra vlogg så såg jag faktiskt Paulina under min vlogg session så att säga. Genom FaceTime, det var lite kul. Rutskatterna, första plåten är klar, andra plåten är i ugnen och tredje plåten är snart strax på väg in i ugnen. Nu ska jag visa er vad jag fått från Coco Panda. Så nu kommer ett sånt där sponsrat inlägg. Alla grejer kommer vara länkade nere i beskrivningen. Ursäkta min bakgrund, det är ganska stökigt. Jag har fått klicka in lite grejer på Coco Panda. Och mycket av grejerna, nej. Lite av grejerna faktiskt är mycket, va? Så här ser det ut Paulina när man vloggar, när man får klippa lite. Mycket av sakerna är till för att jag ska jobba med dem ibland. Förstår ni? Som makeupartist i mitt kit. Första är en Luminous CC Cream i färgen Light. Jag har använt den här själv väldigt länge och jag älskar den. Så jag tänkte att jag ska börja fylla på de färgerna som finns. Det finns inte så många Paulina. Det finns Light, Medium och... Jag tror det bara finns Light och Medium. Kanske jag bara. Men de ska jag i alla fall ha i mitt kit, tänkte jag. Så jag har Light där. För jag tycker den är helt okej. Man typ vill göra en ganska nude. Clean look. Sen så har jag klickat hem detta kitet. Oj. Från Real Techniques. Och det är ett brush set. Jag vet inte vad det heter, men det är med deras ögonskuggsborstar. Jag har detta sedan innan till mig själv. Men jag behövde nya borstar till mitt makeup kit. Och jag älskar Real Techniques så att this one I need in my life. Sen det här är bara en, alltså jag vet inte vad jag tänkte med. Men det är en jätteglittrig ögonskugga ifrån Wet n Wild som heter Groupie, lila rosa typ. Sen så är det två stycken paletter från Makeup Revolution. Jag har faktiskt aldrig haft dem innan, men jag har ju så här paletter från, alltså från skolan. Men jag hade inga direkta blushpaletter och highlights tyckte inte jag. Så då beställde jag hem denna. Nu kanske ljuset är lite gult här. Den heter Hot Spice. Så det är lite koralliga färger. Nu kanske det ser extra orangegult ut, sorry. Men det är två stycken highlighters med. Vilket jag tycker är bra. Och så har vi denna som heter Sugar and Spice. Det är mer... Väldigt mycket rosa, de här är alltså den är rosa, den är nästan rödrosa. Och här har vi två highlighters också, de andra då är lite matta tror jag. Så de två kommer jag definitivt lägga ner i mitt lilla kit. Men till det som jag verkligen bara ska använda till mig själv. NYX har kommit ut med Metals Lip Cream. Sluta Paulina. Och då beställde jag hem en blå, en grön, en lila och en kopparorange färg. Så att det är liksom metalliska läppstift. Alltså jag kommer kanske inte gå ut med den blåa på stan. Men att göra riktigt häftig sminkning. Jag har liksom redan använt dem, typ nu till lite roliga sminkningar och sånt. I love them, faktiskt. Jättemycket. Sen så vet jag att folk har snackat mycket om de här som heter NYX Lingerie. Och jag har i färgen Exotic och Embellishment. Embellishment är väl mer min favorit för den här exotiska är lite mer åt rosa hållet. Den här är lite mer kall och den är lite mer varm. De är liksom, de torkar matt. Det gör de va? Nu blir jag helt, ja det gör de. De torkar matt, gör de. Och jag använder den här mest. Embellishment. Men det var länge sedan, det var därför jag inte kunde komma ihåg formulan. Så ja, det var allt från Coco Panda. Jag kommer länka det där nere. Kolla. Lucy Cut, ljus, julmust och snart är det dags för julkalendern. Mys. De är inte goda.
De är inte äckliga. Ja, ni är till och med då. Men nu skulle jag äta dem lite söta, eller? Lite mer socker, typ. Ja, fan. Det var ju bättre än förra året i alla fall.